Gantoftaborna vill ha ett nytt allaktivitetshus i byn alldeles i närheten av skolan med bland annat samlingslokal och kiosk. De har inspirerats av en liknande lösning i Munka-Ljungby och förslaget på allaktivitetshuset är framtaget av en arbetsgrupp med boende i trakten. Och de ska möta ansvariga politiker och diskutera sin idé i september. Och priset, det är beräknat att landa på runt 15 miljoner kronor.